Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna. Vid lunchtid den 11 maj så kunde vi på Glimt Sport exklusivt presentera ett tungt nyförvärv till Karlstads innebandyherrar. Det har varit två tuffa säsonger för Karlstad innebandy, framförallt den sista, men nu är det nog kanske på egen vändning, och vi pratar med klubbchef Mikael Bergqvist. Positiva tongångar de sista veckorna. Ja, men det har ju varit verkligen stolpe in här, och både med ekonomi och lite spelare som har kommit, och så här känns jättebra, positivt. Ni hade ju ett underskott här som ni kämpar med hela vintern här, men det verkar som att ni har betat bort det. Ja, det ska vara borta om vi har räknat rätt, och det tror jag vi har gjort. Så att, vi har jobbat stenhårt hela föreningen med det här, och så det känns ju jättebra naturligtvis. Och ni har pratat om positiva nyheter de senaste veckorna, Adam Colling. Ja, jättestort för oss, vår största och bästa målskytt genom tiderna, största profilen tillsammans med brorsan Tom då. Så det är klart att jättekul att han kommer tillbaka efter ett år i Falun då. Det var bara synd att han inte fick vinna det där guldet då, som han så gärna ville ha, men för oss är det ju såklart superstort. En del andra nyheter i truppen också. Har det kommit in fler spelare? Ja, vi har ju Marcus Pontusson, spelar SSL med Örebro den här vintern. Vi har Viktor Sjöstedt som har varit nere i Kraftstaden och varit kanske en av allsvenskans bästa målvakter, och varit och kommit till oss. Och Filip Nilsson, en ung kille från Arvika, kommer hit, plus lite egna yngre förmågor då, som vi flyttar upp. Så det känns jäkligt spännande då. Satsade på unga då, till den här vintern, och pratar väl lite grann om fyra första här då, men nu blir det en annan målsättning. Ja, men det är klart att jag tycker väl att de killarna som har kommit nu, då bör vi ju ha målsättningen lite grann. Sen ska vi ju komma ihåg då att vi var ju en poäng ifrån att åka ur. Så att vi ska ju inte liksom skena iväg för mycket heller då. Men visst, det ser ju spännande ut, det gör det. Mm. Och så har vi på gång här som vi ska presentera alldeles snart här. Ja. Han i sina bästa år får väl säga som innebandyspelare försvann när ni åkte ur här, och haft två, framförallt en kanonsäsong i SSL här då. Vad säger de om honom? Nej, men en av seriens eller SSLs bästa spelare enligt mig. Jättekonstigt att han inte kom med i VM-truppen. Sen blev han ju uttagen i den truppen som var direkt efter VM då. Men enligt mig så var han ju given i VM då. Stor, kraftfull spelare. Han har utvecklat passningsspelet, tycker jag, det han har utvecklat mest under tiden i som han har varit borta då. Men stark, går rakt på mål, explosiv. Han har det mesta liksom. Klubben han spelar blir trea i SSL här, och han vinner poängligan. Det är tunga papper. Ja, det är en prestigevärvning. Det kan jag inte sticka under stolen med. Vi går in och kikar om det. Ja, men gör vi. Spännande. Vi ska se här. Vi har fått fram den här. Kan du komma här, Micke? Ja, ska vi se. Det är ju Anton Westlund som är här. Härligt att vara hemma. Ja, jätteskönt. Hur har tankarna gått det här vintern? Hur mycket kontakt har du haft med Karlstad? Jo, jag har haft en hel del. Eller till och från. Ända sedan jag flyttade egentligen, så nej, vi har haft en bra dialog. Du har en del polare kvar. Jo, det har jag. Känner ju halva laget i alla fall. Så det är bra. Vad säger du om du vill sammanfatta de här två säsongerna? Två bra, lärorika säsonger och jävligt roliga. Så. Två slutspel. Tyvärr räckte det inte hela vägen. Men... Bra första säsong, men nu växlar du till lite extra här den andra säsongen och vinner poängligan. I det här laget som Mullsjö som blir trea i SSL. Jo, men så är det. Det är ju alltid en liten akklimatiseringsperiod när man kommer till ett nytt lag. Så jag växte väl in i rollen mer och mer. Så nej, det var ett bra andra år. Vad har du förbättrat i ditt spel? Jo, men det mesta har man väl förbättrat, mer eller mindre. Men nej, det har blivit. Jag har fått en lite tydligare roll i framförallt anfallsspelet. Så då blir det lite mer mål och så. Vad tycker du man ska ha för förväntningar på Karlstad då, det här året? Ganska höga förväntningar, tycker jag. Jag känner inte till alla lag vi möter och så, men jag tror absolut att vi ska vara uppe på kvalplats och slåss om en SSR-plats.
senast du var här då, du är ju här, du är från Chile egentligen, och då var du en av de framstående lirarna, men nu ska du vara en av de bärande spelarna den här gången. Jo, så är det. Det är väl jag tillsammans med några till som ska ha lite extra höga krav på oss. Så nej, det ser jag fram emot. Och vad har du för förväntningar, Mikael Bergqvist, på Anton? Nej, men det är ju väldigt höga såklart. Han ska ju vara en dominerande spelare i alla matcher i princip, tillsammans då med Adam som vi har pratat mycket om, Colling och Tom Colling då, naturligtvis. Så att de tre ska ju dra det här. Men han vet ju vilka förväntningar vi har, och han vet vilka krav vi har på honom. Så att det är inga problem med Anton, han bara kör. Dressa honom här då i rätt tröja. Ja, det ska vi göra, med glädje. Ja, det kändes gott. Ja, någon passar. Ja, den där får man inga utslag av. Nej, fan. Nej, den känns bra. Och du kommer att spela, nu har du 7 på det här, men du kommer att spela som vanligt i tröja 77, eller? Jo, så blir det nog, det tror jag. Vi kommer följa detta under sommar och höst. Stort lycka till er nu. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Ja, och till er andra här, vi tackar för att ni har följt med här då, och ni följer väl naturligtvis med Karlstad innebandy framöver här nu då, för nu är det ju på en helt ny nivå igen. Kul! Tack! Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna.